Då är vi framme vid lektion nummer 3. Och den kommer att bli lika som lektion 2. Fast nu spelar vi på D-strängen. Och då måste vi först kolla en sak här. Det är ju så här va, att vi har ju de 7 första bokstäverna i alfabetet, va? A, B, C, D, E, F, G. Eller G, F, E, D, C, V, A. Alfabetet framlänges eller baklänges. Och varje ton finns som mörk och ljus. Det räcker ju inte med de där 7. Utan varje ton finns också som mörk och ljus. Och på fiolen så blir det så här då. Att tonen, den mörka D-tonen, det är ju när man lägger stråken på D-strängen och inte trycker ner något finger. Det är mörka D. Ljusa D, det hade vi i förra lektionen. Det är när man trycker ner tredje fingret. Nej, vad heter det? Ringfingret, ska jag säga. Ja, det är, man kan säga tredje fingret också. Ringfingret mitt på den tejpen. Så mörka D är alltså D-strängen. Inga fingrar trycker ner. Och ljusa D, det är på A-strängen. Och ringfingret trycker ner mitt på tejpen. Mörka det och ljus, ljusa det. Mörka det och ljusa det. Du kan pausa här och öva lite på det. Mörka det och ljusa det. Mörka det, D-strängen utan fingrar. Ljusa det, A-strängen, ringfingret trycker ner strängen. Och nu ska vi göra lektion 2 fast lektion 3. Samma sak som vi gjorde i lektion 2, men nu på D-strängen. Och då får vi tonerna D, mörka D alltså, E, pekfingret trycker ner, F, långfingret trycker ner så nära pekfingret som möjligt. D, E, F och baklänges F, E, D. Och då har vi samma lilla låt som förut, fast nu på D-strängen. 1, 2, 3, 4. Pausa och öva på det. Och nu har du pausat och övat. Och nu tar vi D-E-fis. Alltså långfingret trycker ner nästan på ringfingrets plats. Och då får vi tonerna D, E och fis. D, fis. Och baklänges blir det fis, E, D. Och då har vi den lilla låten då som går 1, 2, 3, 4. D, E, fis. Och öva. Och nu har du
du pausat. Så nu ska vi ta där ringfingret får trycka ner. Så det blir det D, ingen trycker ner. E, pekfingret trycker ner. Fis, långfingret trycker ner nästan på tejpen. Och G, ringfingret trycker ner på tejpen. Och då får, och då, ja men den ville vi ha i tre takt, ja. Så går vi räkna till tre. En, två, tre. Och övar lite på det och så kommer, ja, nu har du pausat och nu ska vi ta så lillfingret också får med. Och då blir det D, E, pekfingret, fis, nästan på tejpen, G på tejpen och A heter den sista med lillfingret. Och då blir det tonerna D, E, Fis, G, A. Och baklänges så blir det A, G, Fis, E, D. Och då gör vi en liten låt av det också. En, två, tre, fyra. Det räcker för den här. Vi kan ta en liten snabb genomgång bara. Första låten, D, E, F. Andra låten, D, E, Fis. Fis, E, D. G. Och fjärde låten, D, E, Fis, G, A. Tre, fyra. Det räcker för idag. Tack för idag.